Tjena! Otto här. Idag ska vi prata Senzime som har rapporterat Q1. För inte så länge sedan, i mitten på mars, så släppte jag mitt första videoklipp om Senzime där jag räknade på caset. Så givetvis så blir det en uppföljning i det. Men det har ju inte bara varit en Q1-rapport nu att ta hänsyn till, utan en geopolitisk situation utan dess like. Så låt oss se hur allt det här sammanfaller och hur det kan tänkas se ut framåt. Häng med! Ja, för dig som inte följer OT Analytics eller har koll på vem jag är, så klicka gärna in på hemsidan där du kan läsa betydligt mer. Anmäl dig gärna till nyhetsbrevet. Jag har lagt ut ett nyhetsbrev publikt här som handlar om det som har hänt i USA och hur jag reflekterade kring det. Och så har jag då även spelat in ett YouTube-klipp där jag beskriver hur jag agerade i samband med tarifferna. Tittar vi på avkastningen så här långt i år, så 28,5% sedan årets början. Stockholmsbörsen har ju återhämtat sig med 12% någonting sedan dippen 7-9 april, men ligger ändå minus 3,2. I min portfölj så har jag gått ner på endast 4 innehav. Så Senzime ligger för stunden utanför, men jag tycker caset är väldigt intressant. Så att det som har hänt geopolitiskt, tariffsituation i kombination med en spännande resa, så blir det väldigt intressant att se då hur Q1 har gått och hur det kan tänkas se ut framåt. Jag har även en YouTube-kanal där jag släppte ju i mitten på mars då ett klipp där jag beskriver Senzime som case och även räknar på det. Och det var ju innan vi fick de här tariffbeskeden och den geopolitiska situationen. Så har du inte sett det klippet så kan det vara värt att titta på. Men jag ska också idag förklara vad som då eventuellt har förändrats. Så vi kör igång. Ja, jag tänkte bottna 3 huvudfrågeställningar i dagens klipp. Den första handlar ju om tillväxten, eftersom bolaget har haft aggressiva mål satta framåt, så måste vi se om de infrias. Och ni som har sett mitt förra klipp, ni vet också att jag har modellerat då de här siffrorna för att se vad vi behöver ligga för att det här ska gå ihop. Så det blir ju första checkpointen. Och den andra, burn rate. Det här bolaget har ju en kassa som uttalat inte kommer räcka fram till positivt kassaflöde. Så vi behöver ju titta extra på just vad pengarna går till och hur snabbt de förbrukas. Det tredje är tariffsituationen. Och i kombination med just hur tarifferna slår eventuellt på Senzime, så behöver vi också titta på den makroekonomiska aspekten av hur världen tittar på investeringar i USA-beroende. Så det har ju inte med Senzime att göra, utan vi måste titta hur marknaden agerar, fondförvaltare och så vidare, och vad vi har för beroenden där. Så det är 3 frågor vi ska bottna, och så ska vi dela ut lite tummen upp, tummen åt sidan och tummen ner. Då kör vi! Ja, vi klickar in på Senzime-sidan och så går vi ner till system sålda. Så minns vi väl att vi hade avvaktande kunder för att de väntade på lanseringen då av den här nya produktgenerationen. Och vi har ju fått några pressreleaser under Q1 som visar en bra start. Men försäljningen av system sålda i Q1 överträffade mina förväntningar och troligtvis marknadens förväntningar, eftersom antalet system som kom via pressrelease var betydligt färre än det vi faktiskt såg som blev sålt. Så det var ju positivt att vi hade en så stor effekt. Och då måste man ju någonstans förstå liksom normaliseringseffekten av det här, och då menar jag hur mycket är en backlog från kunder som inte har beställt och vad är normal försäljning i Q1. Ja, och då behöver vi titta mer ackumulerat på system sålda för att se hur den trenden ser ut. Och då ser ju faktiskt det ut som att Q1 överträffar någon typ av linearitet här i system sålda över tid. Det som är ett frågetecken för mig fortfarande, det är ju hur mycket av nyförsäljningen som är tech refresh, alltså där man byter ut en befintlig gammal generation med den nya,
och hur mycket som är ny, alltså en helt ny kund. Och det har jag inte lyckats få full klarhet i. Men det finns andra sätt att komma fram till om det är rätt riktning också i nyförsäljningen. Och det är att titta på användandet av sensorer per system. Och så länge antalet sensorer per system och år ökar, då har vi ju både en installerad bas som ökar i rätt takt, och vi har också nyttjandegrad av sensorer som ökar. Och det såg vi också i Q1, där jag mäter då ackumulerat antal sensorer sålda på 12 månader rullande mot den totala installerade basen. Och då blir det ett sensornyttjande per system som man då kan följa trendmässigt. Här tittar vi på den här grafen då med antalet sensorer sålda per kvartal, så hade vi ett rekordkvartal. Det var ju riktigt god signal då att nyttjandet av sensorer på den installerade basen och nyförsäljningen av sensorer ser riktigt lovande ut. Och ackumulerar vi den på 12 månader rullande, så ser vi att den trenden ser jättebra och jättefin ut. Så därmed fick vi ett fantastiskt Q1 också, som ur ett normaliserat perspektiv över tid ser ut att vara väldigt lovande. Så goda nyheter i första analysen. Och det bekräftas ju då givetvis av omsättningen för 12 månader rullande. Där vi nu är uppe i närmare 70 miljoner från 58,5 miljoner efter Q4. Och den här trenden, vem kan inte gilla den här trenden av exponentiell tillväxt? Så mycket bra. Ja, som jag har berättat tidigare så gör ju Carnegie en uppdragsanalys på Senzime, och då släpps även ett videoklipp där vd kommenterar kvartalet. Så en rekommendation är att gå in och lyssna på det klippet som också finns på Carnegies YouTube. Och här står ju då vdn och beskriver just den här 94-procentiga säljtillväxten i Q1 och går igenom siffrorna. Men jag kommer ju djupare in på vissa av de här talen. Men om vi börjar och går tillbaks med de här tummarna som jag skulle dela ut, så börjar jag med att dela ut en tumme upp för tillväxt. Ja, så låt oss gå vidare och titta på det här med burn rate. Och vdn förklarar ju rätt väl hur kostnaderna har utvecklats över tid, och man gör investeringar kontinuerligt, framförallt i USA då, med ett kommersiellt team och marknadsföring som har kostat. Man har haft någon typ av settlement med en kund där man har haft en dispyt, och sen samtidigt så har man ju haft kostnadskontroll och lite högre bruttomarginal, och menar då att OPEX är i linje med tidigare år och stabilt utifrån det perspektivet. Men det som oroar mig är fortfarande burn rate. Nu säger ju vdn också att man tittar på en kredit. Han är väldigt tydlig med att kassan inte kommer att räcka. Men för att visualisera det så tittar vi här på de gula staplarna. De gula staplarna är kassan i bolaget och den har utvecklats. Och så länge man inte har positivt kassaflöde så kommer man givetvis att äta av den här kassan. Och om man då jämför den här gula stapeln efter Q4 med den gula stapeln efter Q1, så faller ju den ganska hårt neråt. Vilket betyder att den här krediten kan vi eventuellt behöva börja äta på redan i andra halvåret. Slutet Q3, början Q4. Och då är ju nästa fråga då om den här försäljningstillväxten fortsätter på samma sätt som gör att de 75 miljoner man pratar om i kredit, huruvida det kommer räcka eller inte. Det är i full färd med att räkna på, och jag vill nog se ett kvartal till innan jag konkluderar i min kostnadsanalys framåt i relation också till hur försäljningen ser ut när vi har ett efter Trump-kvartal, så att säga. Så att det här är ett frågetecken kring burn rate, kassan, krediten och hur mycket pengar som kommer krävas innan positivt kassaflöde. Och därmed så blir det en tumme ner på burn rate för stunden. Ja, och då har vi tarifffrågan kvar då. Att
titta på. Och den förklarar också vdn väldigt bra. Jag blir mer komfortabel än vad jag var i samband med Trumps tariffbesked när jag lyssnar på implikationen av det här. För dels så har konkurrenterna ett beroende till marknader som har högre produktionskostnader än vad nuvarande situation med svensk produktion och EU-tariffer. Så att det finns ett marknadsläge där marknaden kan tvingas höja priser och att Senzime då inte får en negativ effekt av det. Å andra sidan så vet vi ju inte hur tariffsituationen kan tänkas utvecklas, vilket ökar osäkerheten generellt. Och sen med de tariffer som slår på bolagets produkter så är de ganska modesta, därför att det är inte slutkundspriset som man lägger tariff på, utan det är importpriset till USA, och det är ju ganska höga marginaler på sensorerna då till exempel. Så att här blir det ju inte så jättehög tariff på en sensor som skeppas från Sverige och Uppsala. Jag tycker att vdn svarar väldigt bra på det här, och jag tycker också att de verkar ha en readiness att hantera det. Min oro har ju mer varit om det fanns en återhållsamhet på kundsidan. Alltså att kunder skulle gå mer för inhemska aktörer än att gå för Senzime. Och det har vi faktiskt delvis fått svar på. Ja, för det här gillar jag verkligen. Titta här, den 23 april, alltså efter rapport och allting, så kommer då ett nytt kontrakt med ett större sjukvårdssystem i USA och en inledande beställning på 65 stycken tetragraf-system. Det här är mycket viktigare än de 65 systemen, därför att det här säger en kund i USAs vårdsystem att de kör vidare med Senzime, även med vetskapen om det som sker geopolitiskt. Signalvärdet i den här affären är för mig stort. Riktigt bra. Ja, och därmed så gläds jag i att få ge ännu en tumme upp för tariffsituationen. Men som ni ser så har jag gett lite plats för en tumme till kopplat till den här frågan. Och jag nämnde det initialt att jag också ville prata om marknadens agerande. Därför att oavsett hur bra det går för Senzime så har Trumps tariffer skadat egentligen, eller rubbat den finansiella situationen i världen, vilket har fått fondförvaltare att agera. Och här delar ju också då vdn hur ägandet har förändrats i kvartalet. Och då ser man ju till exempel att fjärde AP-fonden har sålt lite grann. Och Handelsbanken Fonder har sålt ganska många aktier. Och det har ju givetvis bidragit till att driva ner kursen. Och jag har varit inne på det här också i tidigare klipp, att en risk är ju när fonder, oavsett hur bra det går för Senzime, dels får tvångsförsäljning genom att vissa fondinnehavare säljer sina andelar, men också att man kanske gör någon typ av geopolitisk rotation av vissa innehav. Det vill säga att man tänker om i relation till finansiell risk och geopolitisk risk oavsett. Och med sådana fonder som ligger stort investerade i bolaget så är det ju omöjligt att veta hur de kommer att agera. Men jag är lite rädd att det här fortsatt kan påverka Senzimes kurs negativt. Och därmed är det ju ganska bra då att man går för en kredit istället för en emission, eftersom vi är beroende av en högre börskurs om vi ska göra en ny emission för att kapitalisera bolaget. Så jag tycker kreditvägen är bra, men jag är inte så säker på att kursen i närtid kommer att dra iväg. Och det är därför jag håller mig fortsatt lite avvaktande. Kombinationen kassa, burn rate, att se hur affären utvecklas nu i Q2 och se huruvida det finns fonder som fortfarande kommer välja att sälja av sitt innehav. Det är det som egentligen får mig återhållsam. Och då därmed så blir det en gul tumme åt sidan här för hur marknaden tänker kring det här. Så att ur ett Senzime-perspektiv är det ju tummen upp. Jag är inte så orolig. Men ur ett marknadsperspektiv så är jag inte lika komfortabel i det här. Så att sammanfattningsvis, fin tillväxt.
En tariffsituation i bolaget som inte längre bekymrar mig. En hög burn rate och en kredit som kommer behövas, och frågan är om den räcker. Det måste vi ha spaning på. Och en ägarsituation där vi inte vet hur fonderna kommer att agera framåt. Vilket gör att jag tror att det kommer finnas köpläge under en period ytterligare. Och gör också att jag avvaktar lite för att jag tittar då på alternativ avkastning. Men jag kommer följa det här för det är otroligt spännande bolag. Ja, och det konkluderar Sensime för idag. Gillar du mina analyser? De gör jag helt kostnadsfritt. Men jag har också frivillig swishare och då ger jag dem lite extra fördelar. De får vara med i en Discord-kanal och de får extra nyhetsbrev med information som har varit lite mer krävande att gräva fram. Så häng med där om du är väldigt intresserad och engagerad på börsen.